Programmet presenteras av Sverigestafetten och IT-företagen Atea och HP. Hej, jag heter Wille Schaumann och jag ska ge er några tips inför nästa golfrunda. Wille Schaumann började spela golf redan som 4-åring och han har spelat på torer i både USA och Asien samt på Europatoren. Den främsta meriten kom 2010 när han spelade hem Nordiska Ligan som är en kombination av Sverigetoren och den danska motsvarigheten. Då ska jag slå ett vanligt slag med järnsjuan. Då går jag fram till bollen. För att känna hur marken känns runt omkring. Vad har jag för läge? En lugn provsving. Går bakom bollen. Siktar in mig med klubban så här. Och sen tar jag ett mål 3-4 decimeter framför bollen. Där jag sen kan ställa in bladet. Bladet först. Och sen ställer jag in kroppen efter bladet. Det brukar vara lättare att sikta så. En titt upp. Och så lugnt och fint tempo med mjukt grepptryck. Det vanligaste misstaget är att inte ge sig själv tid innan rundan börjar. Det gick ju bra. Stressa från jobbet, hoppa upp på puttergrin, slå 3 puttar och sen springa ut och tro att resultaten ska komma. För det krävs förberedelse. Cirka en timme innan start så går jag ner till driving range och slår mina x antal bollar som jag gör. Och för att sen gå till puttergrin 20 minuter innan start och så slår jag mina puttar och sen är jag redo för att gå ut och prestera tävlingsgolf. Det nästan viktigaste när det gäller att chippa det är att ha mer tyngd på främre foten än på bakre. Så att tänk er att ni har 60-70% av kroppsvikten på främre foten. För en högerspelare så är det på vänster foten. Detta för att säkerställa att man slår ner på bollen. Jobba på bollträff, jobba på hur långt jag flyger bollen när jag slår mina chippar. Och med puttning så jobbar jag ju för att dels träna fartkontroll, hur man läser grinerna. I bunkern, att träffa sanden där, bestämmer för att träffa sanden och så vidare. Så det finns ju aldrig tillräckligt med tid för att träna golf. För man kan göra hur mycket som helst och aldrig vara färdig ändå. Klubban är byggd för att inte gräva utan studsa genom sanden. Så tänk på att försöka få bakkanten på sulan och träffa sanden först. Det bästa med golf är en sån här dag när solen skiner. Banan är i perfekt kondition. Få ut den med sina kompisar. Göra många birdies och äta en god lunch efteråt. Programmet presenteras av Sverigestafetten och IT-företagen Atea och HP.